på Facebook. Fortsätt med det också. Nu ska ni få träffa Charlotte Jensen Perrelli. Jag träffade ju henne häromdagen inför sitt bröllop. Och igår vigdes hon med sin Anders då på Arlanda. Och nu väntar en hel bröllopshelg. Hej! Hittar man dig i sminklåsen? Det där. Ja, här ser jag. Gud, det är bra. Tack. Oh, tänk att bara sitta. Alltså jag är lite så här när jag har gått och smygkollat lite här. Så bara får jag fram att man ska bara sitta här och borsta håret och liksom så här. Ja, förbereda sig i lugn och ro inför kvällens föreställning. Är det så det funkar? Inte riktigt. Jag bara, vilken värld lever du i? Du bara, nu ska jag säga, jag har tre barn och hus vill bara... Jag är glad jag slängde på mig bajsblöjan och får liksom så här en halvtimme. Äntligen ska jag få fråga här nu. Hur känns det här nu inför det kommande giftermålet? Men det känns jättebra, det känns jättemysigt. Förhoppningsvis blir det en fantastisk helg och vi har... Det är en hel helg liksom. Ja, det är en helg liksom som vi har tillsammans med våra vänner. Och jag är inte så liksom pjoskig med det där. Det känns skitkul. Vi har liksom styrt upp det vi vill ha och liksom funderat igenom vad vi känner att vi tycker är viktigt. Och eftersom det målas upp så mycket om att det är på det ena och det andra sättet och folk får sådana förväntningar, det är inte alls så där liksom. Man hör ju så här tre dagar i Paris på ett slott. Det är klart att man tänker liksom att oh my god. Men är det inte så att när du väl gifter dig så vill du göra det ordentligt, tänker jag. Jo, men det handlar ju om också att jag har ju varit gift en gång och Anders har varit gift en gång och vi vill göra något helt annorlunda. Vi vill inte gå in i kyrkan en gång till och säga att den här gången är det på riktigt. Nu funkar det. Vi vill göra det på ett annat sätt. Vi vill göra det inte riktigt så traditionellt kanske, utan man känner att vi gifter oss inte för att man ska gifta sig. Vi gifter oss för att vi vill ha en, liksom en helg full av kärlek med våra vänner. Jag känner inte alls sådär att nu ska vi gifta oss på slott. Oj, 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 så tjusigt. Och nu kommer det bli... Utan det känns bara så jättegrundat och jordat och mycket blommor och fantastiskt. Liksom och... Hur mycket blommor kommer det vara? Vad vill jag ska säga nu? 4362 blommor, eller vad tänkte du? Den är svår. Någon som sa att det kommer vara jättemycket blommor. Ja, men det är jättemycket blommor, men jag kan inte svara på hur liksom, mycket, för att det kan jag inte. Men det kommer vara jättemycket blommor. Jag tycker sånt är viktigt. Det handlar om att skapa liksom, en atmosfär som är trevlig och mysig. Och det är inte alls det där stippa liksom, bröllopskänslan man är ute efter. Man är ute efter en skön helg. Mycket musik blir det. Och, liksom... och klänning och allt är ju klart, tänker jag. Och då är det ju det där med den klassiker då, att man ska liksom komma i form inför sitt bröllop. Så här, hur har du tänkt och gjort där? Jag släpper ju precis en gravidbok just nu, så att jag har ju varit liksom i helt andra faser och tankar. Sen Adrian kom för 2 år sedan så har jag tränat för att må bra och för att få tillbaka en stark kropp. Och det tror jag är sunt och viktigt. Och jag vill trivas i min kropp och komma tillbaka till mina kläder. Men, liksom, sådär. Men inte kanske vara sådär ybesmal som att det ser frisk ut. Vad tänkte fråga dig, vad har du för storlek i skor? De ser små ut. Nej, det tror jag inte. 38. Alltså, för jag undrar om jag skulle kunna få prova några av dina klackarskor. Det är bara att springa upp och prova. Det går så bra. Vigla ur mig de här. Jag frågar om inte du så här skuttade fram, eller? Lite mer så. Ja. Hon är härlig, Charlotte, eller hur? Underbar. Ja.